Lite tidigare så pratade vi om det här med att komma igång och kliva upp ur soffan och börja träna. Det kan ju vara ganska svårt. Så var det för Sofia Ekblom i Mariefred. För 4 år sedan så fick hon sitt 3:e barn och liksom kom inte igång. Hon har haft massor med andra saker att göra. Det kan man förstå med småbarn. Hon prioriterade inte sig själv. Nu har hon bestämt sig för att ändra på det. Hon har tagit hjälp av Leila, vår personliga tränare. Och Sofias mål, det är vårhuset i maj. Raka armar och rakt ut. Jag jobbar, ser du det? Ja. Mycket att jobba med. Ja. Jag heter Sofia, jag är 35 år gammal. Mitt mål är att orka springa vårhuset. Idag är jag glad om jag kommer ett varv på en löpbana, alltså 400 meter. Jag skulle säga att 1 kilometer och sen är jag död. Så. Och då får jag fram lite olika saker här. Bland annat får jag fram din vikt. Men det som är intressant är att se hur mycket fett du har i förhållande till hur mycket muskler du har. Okay. Och då ligger du på 45,9% fett. Och man brukar säga någonstans att över 40 så är det för högt. Yeah. Och det här är inte så viktigt idag tycker jag, vad vi har. Utan huvudsaken är att det förändras. Det kan bara bli bättre. Med tiden. Ja, men exakt. Det känns nervöst. Testa fysiken nu med Leila. Få svart på vitt hur illa det är. Jag har nog en förmåga att lura mig själv och tro att jag är lite bättre än vad jag är. Vad vi ska göra nu är att vi gör ett konditionstest. Och det är ett väldigt enkelt konditionstest som man kan göra hemma. Då kör vi. Jag sitter på den. Ja. Yes. Vänster. Höger. Bra, Sofia. Höger. Kom igen. Vänster. Bra, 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 bra. Stopp där. Bra, bra. Mycket jobbigare än man kan tro, eller hur? Ja. Jättebra jobbat. Underbart jobbat. Du är 35 år, du är kvinna och du har 31. Om du ligger mellan 28 och 33 så räknar man att du har låg kondition. Det känns inspirerande att komma igång, prova på lite roliga övningar, komma upp i puls, se lite vart det ligger i dagsläget och se vad jag går för. Jättebra. Jättebra. Det är jättebra jobbat. En kul grej man kan göra när man är ute och springer, som gör det lite enklare, det är att du ökar farten i 20 steg och sen sänker du farten eller går i 20 steg. Jag tror att det kommer bli skitjobbigt, men säkert superkul efteråt, om inte annat. Vi kommer att följa Sofia under våren och ända fram till vårhuset och se hur det går såklart. Just det, hon säger att hon är rädd för att, eller lite grann, att det kommer bli skitjobbigt som hon säger. Är det man är lite rädd för, att det är jobbigt? Ja, och det är ju inte konstigt. Många människor tycker att träna är nästan nära döden upplevelse. Det måste man ha respekt för. Och då kan det vara bra att man börjar lite lätt och att man faktiskt tänker att jag måste göra det här och tvinga sig själv att göra det för att ta sig igenom. För sen blir det ju, sen blir det ju bättre, absolut. Ja. Du ska, det är lite tips hur man kan tänka då, i vardagen, ja. Om man ska göra det hemma till exempel. Ja, och då tycker jag att man ska göra övningar där man får upp pulsen lite grann så att man jobbar med hjärta och lungor samtidigt. För då får du förbättra din kondition helt gratis. Och det man ser är att om man jobbar mot en tid så är det lite lättare. Så därför har jag min telefon här. Mm. För då tänker jag att vi ställer timern i telefonen på 10 minuter. Har du ingen telefon så kanske du har en äggklocka eller en timer på din ugn eller någonting. Så vi ställer den på 10 minuter. Och sen så väljer man 3 eller 4 favoritövningar. Jag tänker visa 3 stycken här. Ja. Och så gör man 10 av varje så snabbt som man kan. Och då tänker jag att vi börjar med benböj. Och det är vanligt att man sätter sig ner som bak på en stol, spänner magen och tänker att man har överkroppen rakt upp. Mm. Och att du har kanske ett äpple på huvudet så att du inte tappar det. Och nästa övning, jag jobbar med baksida lår. Foten där, rak ben, pressar upp rumpan så högt du kan och ner och bara touchar i golvet. Och så gör 10 stycken på varje ben. Och där finns ingen risk att man tänker på så här skademest och så när man gör såna övningar? Nej, alltså det här jobbar du med egen kroppsvikt. Ja. Så skaderisken är väldigt, väldigt liten. Men känner du att det känns otäckt så skulle du till exempel kunna lägga dig ner och jobba där. Det går alltid att addera eller lägga till på övningar. Mm. Vi har en annan övning. Jättebra. Här ska du tänka att du spänner magen, gör ryggen. Ska jag hålla stolen nu eller ska du? Nej, det går bra. Jag lovar, det går bra. Spänn magen, tänk att ryggen är rak och så att du verkligen har ryggen som ett bord. Och så lyfter man benet rakt åt sidan. Men när man lyfter upp här, det är ingen fara för liksom höften? Nej, så man ska utan vad du gör är att du ska tänka att rumpan är still, ryggen är still och du har magen spänd. Okay. När du får till den här, när du lyfter så pass högt så att du känner i rumpan
och det känns okej. Då kan man helt plötsligt göra som en pendel. Att du gör lite snabbare. För här, då får du med hjärta och lungor och pulsen går upp helt plötsligt. Jag är bara rädd att man så här, försöker slänga upp benet högt. Det handlar inte om att vara vig i det här läget. Det handlar absolut inte om att vara vig. Det handlar om att använda musklerna rakt ut åt sidan. Ja. Så att du verkligen använder din rumpa. Och om man då ska försöka summera lite grann nu bara, förlåt att jag byter, så är det då att man ska då sätta en timer och så köra de här tre övningarna till exempel. Tre övningar, 10 av varje, runt tills timern ringer och då är du klar. Så att man fortsätter, är det 10 minuter du ska köra, gör det hela vägen, sluta inte innan. Okej, och tyckte ni att det gick lite fort och ni det här med inte hann med, så går ni in på vardagspuls.se. Där finns de här övningarna och många fler, så där kan ni få hjälp med att komma igång. Tack snälla för idag. Imorgon, nästa måndag när vi fokuserar på träning, då är det Oskar Jöback som kommer hit och då kommer han att hjälpa till med det här med längdskidåkning, träning kring längdskidåkning, fast utan skidor. Tack för idag, Leila. Tack själv.